Tjena på er allihopa. Här sitter jag och Julia och vi håller på att försöka lista ut vad fan vi ska göra med våra liv. För just nu så är det så mycket saker vi vill göra. Eller bara allmänt vara bättre på. Typ som att träna mer. Det gjorde vi som fan, vet ni förut. Men det har vi slutat med. Alla de här träna, stretcha. Fan, förra året vet ni, jag följde den här bend-appen. Jag stretchade varje dag, hade en streak. Stretchade ingenting. Och vi måste komma på ett sätt. Hur fan vi liksom får de här rutinerna och vi kan få det här att funka. Och då kom jag på en liten smart idé som jag och Julia ska göra nu. Vi ska skriva en liten lista och jag ska förklara för er hur den fungerar. Här har vi Julia och Jonas. Julia. Bra. Det här är då din sida, det här är min sida. Nu ska jag skriva upp på min sida alla saker jag kan tänka mig som jag vet att jag mår bra av. Träna, äta nyttigt, sova, surfa, stretcha, styrketräna, men inte så det. De ska jag skriva upp här nu. Och för varje dag så ska jag välja två av de här sakerna som jag ska praktisera under dagen. Så om jag vaknar upp på morgonen så tänker jag, idag ska jag stretcha och jag ska surfa. Då sätter jag ett streck på den där det står surfa som en etta. Och sen för varje dag som jag gör det så bättre lägga till ett streck. Och då kan jag se också hur jag prioriterar vad jag väljer mer. Så att nu kanske jag ser så att nu har inte jag tränat på ett tag för jag har inte fått så många streck där. Så då måste jag kanske träna imorgon. Så då tränar jag imorgon på en ny streck där. Så nu ser det ut så här. Så här kommer det se ut fast jag kanske lägger till några saker. Och jag ska bara göra så här då. Som en låtsas här. Och så här står det då, plugga spanska. Då vaknar jag upp på morgonen och så gör jag, jag ska plugga spanska och jag ska stretcha. Så jag väljer bara två av alla de här som kommer vara, så väljer jag bara två jag ska göra om dagen. Och imorgon då kanske jag ska stretcha och lira fotboll. Och med tiden så kommer du se, här kanske jag var ett streck och här börjar jag få ganska många, så här prioriterar jag inte. Så nu kanske jag ska imorgon, då ska jag göra det och jag ska göra det. Och sen försöker jag jämna ut det här och när man har nått 5 så gör man så. Och sen börjar man om här och sen 25. Och då kan man se så här 5, 10, 15, 20, hur många gånger man har gjort alla de här grejerna. Så där är jag ett geni. Så, på det sättet startar vi om den här videon. Glöm inte att gilla den här videon. Så får vi se lite vad vi hittar på. Nu har vi i alla fall saker vi vet att vi ska göra. Och då jag kan börja så här. Idag så ska jag stretcha och jag ska läsa bok. Nu måste jag göra de där grejerna då. Så då har jag det som är min lilla morot. Och så sätter man den så här. Och så går jag varje morgon. Så har man penna hängande på ett snöre där bara. Lätt. Och så bara, idag ska jag det. Jag har fyllt på min lista också. Och det här på den står det: träna, springa, yoga, läsa bok, tacksamhet, äta bra, skriva dagbok. Så det är någonting. Det här är alla saker som jag mår bra av också. Och någonting som jag gör regelbundet. Och så får mig att må bra. Och nu tänkte jag träna. Tänkte rulla ut yogamattan här och ta fram kettlebellsen och faktiskt köra träningspass inne. Vilket jag aldrig gjort förut. För att det är så himla ledigt ute. Så det går inte att lägga yogamattan precis här ute. Och jag kan inte släppa kettlebellsen någon annanstans. Så jag ska testa att köra här inne. Färdigtränad och helt slut. Körde 30 minuter kettlebell pass och jag brukar inte köra kettlebell så mycket och med kettlebell swingsen, men jag fick det nu. Jag fick det att funka nu i slutet. Så det var bra. Jag hittade tekniken. Det är väldigt svårt annars att hitta tekniken. Och nu blev det liksom inte lika jobbigt för att jag hittade rätt teknik. Skönt i alla fall. Nu mår jag så mycket bättre. Jag kom precis hem från en surf.
Och jag vet inte riktigt var Gullan är någonstans. Hon hade hängt ut surflocket. Och det här är faktiskt ett tips till er som ska ut och vanlifea och kanske ska surfa. Det här är ett surflock. Så den här har vi våra bilnycklar i om vi ska dra ut och surfa tillsammans. Eller typ som nu att jag är ute och surfar och så måste Julia dra. Så hon kan ju inte säga till mig att jag lägger nyckeln här eller någonting. Då använder vi den här så har vi en kod. Och sen så kan man öppna den så här. Och här inne kan vara nyckeln. Ska vi bara hänga den här på handtaget. Så på så sätt kommer jag in nu då. Så det är tips. Surflock. Finns på de flesta surfbutikerna här nere i Europa. Ja, hej och välkommen till Julia bränner upp köket. Jävlar Julia. Det är jobbigt att jag städade spisen. Så himla fint i morse. Det var helt sjukt. Och nu står jag här i ett rökmoln. Och jag är i... Ja, skitsamma. Det jag skulle säga var att jag håller på att steka tofu. Och jag har lite svårt med att få tofu... Alltså bra. Alltså inte torrt. Och det ska liksom vara saftigt. Jag tänkte bara kika om ni har något tips. Alla tofuätare. Det hade varit nice. Men jag tror dock det här blir gott. Nu har jag liksom... den här såsen som Jonas gjorde förut till patajen. Jag kom på att jag inte ens visat. Men han har gjort ett pataj. Så är det en sås. Så jag bara hällde ner tofun i den och lät den ligga där ett litet tag. Och sen så steker jag. Håller jag på att steka det nu då? Jag ska vara ärlig med er och säga att gör inte det. Det var riktigt äckligt. Bränd dressing eller bränd marinad på tofu. Inte att rekommendera. Det var skitäckligt. Smakar bara bränd. Don't recommend. Jag visste att det skulle bli äckligt. Det kunde man fan se. God morgon på er. Vi sitter här och käkar frukost. Eller Jonas håller på att göra sin lilla frukost. Och vi kommer lämna Baleal idag. Dagen är kommen där vi... ta vårt pick och pack och lämna Baleal för den här gången. Vilket känns lite jobbigt faktiskt. Men vi känner att nu är det nog. Nu måste vi upptäcka någonting annat. För att vi har ju bokat färja till Teneriffa om sådär 2,5 veckor. Och vi har sagt nu att vi vill upptäcka Portugal. Den södra delen mycket mer än vad vi har gjort. Så nu ska vi sätta oss och kika på vart vi ska ta oss. Och äta frukost. Och sen ska vi packa ihop och dra. Jag är förvirrad. Alltså grejen är så här. I morse när jag vaknade, eller redan när det går, så bestämmer vi oss för att åka. Och man bara, nu åker vi. Packa ihop, fixa och trixa. Men, och sen så skulle jag börja gå och säga hej då till alla de som ska åka också idag. För att vi var ju som alla hade bestämt för att vi skulle typ börja rulla idag. I stort sett. Nu visar sig att de har ändrat sig. Allihopa. Och då tänker jag, ska vi också ändra oss i det? Åker man en dag för tidigt nu bara för det? Och nu kom solen fram. Och det var också en sak. När jag vaknade i morse så var det väldigt mulet. Och då var lite så här, då fick jag feelingen av att nu vill jag typ åka härifrån. Och titta om det är bättre än någon annanstans. Men så kom solen fram och så var det så här. Fan lite life. Fan det är lite nice det här. Lite vibe. Men ja, jag vet inte. Ska vi bestämma så att vi stannar idag? Oavsett. Och så åker vi imorgon. För nu börjar ändå klockan bli mycket. Nu har vi ändå förberett allt. Så att nu kan man liksom bara sticka imorgon sen. Nu har vi försökt åka, det är ju precis samma sak som förra året. Man säger, vi sa då i 5 videos i rad, vi åker nu. Men här är vi. Jag och Julia måste möta, får vi se hur vi gör.
allihopa. Nu är det dags. Surfcheck står på listan. Och vi ska ta oss till våran surfkikarställe ute vid Lajid. För det är den vågen jag hade tänkt att surfa idag, eller det breaket. Det är den högra stranden. Så den här stranden, det är den högra. Och den här är den vänstra. Så på den högra stranden som jag ska surfa idag så finns det mängder med olika breaks. Och sen på den andra sidan så finns det också andra, men det är en helt annan typ av våg. Nu ska vi i alla fall till Lajid och kika vågorna och sen så får vi se om det blir någon surf. Julia har i alla fall svinont i huvudet. Har haft det i 3 dagar, kommer och går, och det är jobbigt, det är inte kul. Nej, lilla tjej, vi kommer gå över snart. Har ni några tips för huvudvärk? Kom med dem här nere i kommentarerna. Julia needs your help. This person not feel good, så hon behöver er hjälp. All support uppskattas. Jag tror jag måste vänta någon timme till innan jag ska i vattnet, för att som jag pratat om många gånger, så high tide, low tide, olika tidvatten. Det här stället, när det är för högt vatten så funkar det typ inte, alltså det blir typ inga vågor, så det behöver lite lägre vatten. Så klockan 4 som är om en timme så är det high tide, så klockan 5 är på väg ner, och det är då jag tänkte utsurfa. Så det handlar lite om så här, att verkligen planera när det ska gå ut, så att många gånger kan det vara liksom jättedåliga vågor ena timmen, sen 2 timmar senare då bara växer de från ingenstans, och det är för att vattnet har liksom dragit sig tillbaka och vindarna har vänt och hit och dit. Så det är en liten meck att få till en bra session när du ska surfa. Så ja, vi drar väl tillbaka till bussen. Julia ska vila skallen och jag ska väl fördriva tiden och hitta på något. Tror jag. Kanske plugga spanska. Hola. Den här vloggen kanske inte hittills som vi hade tänkt. Jag har legat nu de senaste 4 timmarna bara i sängen för att jag har haft sprängont i huvudet. Och det här har jag haft 3 dagar i rad. Alltså det har kommit och gått. Och jag trodde jag var klar med det här nu. Och nu sitter jag här också med en superstressad hund. Från ingen anledning, vi vet inte varför. Som sitter här och flåsar. Så ja. Hittills kanske vloggen inte har varit så fartfylld som vi har tänkt oss. Men så blir det ibland. Så blir det ibland, exakt. Jag tror att jag har varit lite stressad. Och det har bara tagit hårt mitt huvud. Och i morse sprang jag faktiskt 1 mil efter typ 3 månader av att inte springa 1 mil. Och jag kände mig on top of the world. Så jag vet inte, det kanske blev ett bakslag på det. Jag vet inte. God morgon på er. Här har vi en frisk tjej som inte har ont i huvudet längre. Jag var lite orolig när jag vaknade, för att jag kände fortfarande tendensen till att ha ont i huvudet. Jag fattar inte var det kommer ifrån. Alltså jag blir så trött. Och det man märker verkligen, eller jag är så tacksam över alla dagar där jag inte har några krämpor eller någonting. Krämpor? Ja, men det är krämpor. Krämpor? Man krämpor i knän eller vad som helst liksom. Jag har väl inga krämpor i knäna? Jo, men jag har haft krämpor i knäna. Men det är så tråkigt, för igår så startade jag dagen så bra. Och sen så bara blev det liksom som en dipp i huvudvärken. Så nu hoppas jag verkligen att det inte kommer tillbaks. Och jag vet som sagt inte varför jag ens får ont i huvudet. Jag tänker att det är stress, men jag känner mig inte stressad. Det är typ, det har liksom blivit när jag kollar på en skärm ganska mycket. Alltså på datorn, jag sitter och mejlar och sånt där. Och då efter det så har det liksom bara kommit. Så idag blir det ingen skärm. Inget mail, ingenting sånt. Utan nu ska jag vila mitt lilla huvud. Och vi vet skräll fortfarande inte vad vi ska göra. Vi vet, vi kan liksom inte slita oss härifrån. Det finns liksom ingen, vi har ingen plan. För jag vet inte riktigt vad det är. Just nu så, alltså det är så lätt här. Det är så bekvämt här. Ja, det är så skönt här.
alla är samlade, man har sina morgonrutiner, man hör när grannarna vaknar upp. Tjena tjena, går över dit, tar en kaffe. Alltså det är så enkelt liv. Och det är så svårt att slita sig. Men nu har vi inte heller så lång tid kvar innan vi ska dra till Kanarieöarna, så att... Men det är det, man borde ju liksom följa det man känner. För så här gör ju vi varje gång. Vi tänker så här, men vi borde ju bara följa vad vi vill. Och det är ju kvar i Banyan. Ja, vi får ha ett morgonmöte vid frukost. Ja, det här är också en grej som är så här med vanlife. När man har flyttat sig. Nu har inte vi gjort det så mycket, men när man har, alltså vi har gjort det under 3 års tid, så har vi rest runt väldigt mycket. Ibland så är det skönt att bara fastna på ett ställe också. Mm, komma hem. Ja, naja. Morgonmöte, frukost. Jag har precis vaknat för typ 5 minuter sedan. Men gud, vad skönt. Vart är du då? Jag är i Soysås. Soysås. Det var ju fint. Ja. Nej, men det är typ en timme från Paris, tror jag. Vi är kvar i Balial. Ja. Och vi skulle lämnat igår, men vi stannade kvar. Och det här är tredje försöket vi har gjort nu, för att planen är väl att vi skulle rulla härifrån och upp och upptäcka lite. Men det är väl för jävla bra här, va? Ja, det är ju det. Nej, vad är din plan? Ja, ska du hit? Tydligen. Jo, men då tänker jag så här, när han kommer hit så stannar man här en, två dagar och sen åker man tillsammans. Ja, det känns mycket bättre. För övrigt så vet jag inte om vi har sagt det, men vi väntar ju en Victor som är på väg ner. Victor gaming van, you know. The only Swedish gamer van man in the world. Men då säger vi så att om måndag, tisdag, senast, ta mig fan, senast onsdag får du på dig. Ja, fan, jag får ligga i nu. Ja, nu har du en snabb bil. Ja. Jag har 6 växlar, det är 18 timmar. Exakt, nu har ingen ursäkt där. Nej, men om, då ses vi här om ett par dagar då. Då vill jag ha en välkomstbaguette eller någonting när jag kommer. Vi stannar i Balial tills Victor kommer. Det känns faktiskt väldigt skönt. Så nu har vi liksom fått att någon annan bestämmer till oss vad vi ska göra. Så det känns jättebra. Och nu håller Jonas på och ska försöka kika under bussen om man kan komma åt växelspaken. För vet ni vad? Eventuellt kan det vara så att alltså det här kommer in väldigt mycket sand. Här ser ni. Och den här är lös. Den har släppt. Den har liksom släppt och den går inte att skruva tillbaka. För den har bara skruvat med vanlig skruv rätt in i mattan. Ja. Så det kommer ner en massa sand i växelspaken. Och det är inte bra, tänker vi. Vi är osäkra på om det där går rakt ner i växellådan. Eller, för att jag kan se igenom. Jag kan se. Exakt. Man ser ner till marken när man kikar in i det här hålet. Ja, så det är svårt att se att den här, det här går rakt ner in i växellådan. Det måste ju vara något mer skydd här. Ja, det är väldigt osmart annars, tänker jag. Ja, men om en liten plastgrej är den, en gummigrej som skyddar hela jävla bilen ifrån att krakulera förbannat. Tycker inte du det känns bra att vi stannar? Jo, jag tycker det. Jag tycker så. Ja. Som ni ser här. Här blir det massa sand. Och ibland så kommer det ner sand här. Men jag ser att det är lugnt. Det kommer inte in. Alltså först tänkte jag bara gå där rakt ner i gearboxen. Men alltså jag tror inte. Jag tror dessutom att det är mindre bra. Ja, det är det nog. För här nere är det ju någon annan. Men här är ju en gummipackning till. Så det är gummi och gummi och gummi. Den här rackaren ska sitta fast i den. Den sitter ju fast lite grann. Men den ska liksom sitta fast så här. Exakt. Så här ska den sitta fast. Så jag fattar inte hur vi ska kunna täta till det här ordentligt. Man skulle ju behöva liksom tejpa här nere liksom. Fast det kommer aldrig gå för det är olja här. Det är ingen tejp som kommer fastna där, jo. Oh shit. Det där är typ det jag kan göra. Jag ska ha fast den lite grann. Men som sagt, oavsett så är det inte bra att det kommer in smuts där. Men som tur var så är det inte rakt ner i växellådan. För jag tänkte så här, tänk om det här är bara den enda packningen som finns till växellådan. Man är inte blir förvånad på de här äldre bilarna. Men oavsett, den sanden som kommer ner där kommer ändå bara ner. Men oavsett så är det inte bra att det kommer sand runt där. Men så nu funderar jag på att Julia måste få sy lite. Tänk om hon syr en typ konformad tyg som vi kan häfta i mattan. För grejen är att det är matta och sen är stålgolv för att... Så vi kan liksom inte skruva fast den riktigt. Det kan jag. Och därför tänker jag att man häftar den här mattan. För vi ska riva ut hela den här mattan nästa år och lägga en ny matta ändå.
Mm. Och då tänker jag att då köper vi en ny sån där en grej och monterar helt nytt. Men så länge så att det inte kan komma in sand där, så ny tyg och häfta fast den. Men det är ingenting jag vill göra nu. Nej. Det var jag väldigt osugen på. Ja, det märkte jag. Det var vi överens om. Japp. Men vad är du sugen på då? Vi måste gå ut ur pinsen. Gå ut med mig här. Fattar hur sandigt det blir när man har en hund som hoppar upp i sängen efter att hon har varit på stranden. Och hur sandigt det blir när man har en flickvän som har sprungit på stranden med sina sötvattentår. Men nu har det gått en överdrift. Nu är det lite mer som ett kanske 80 sandpapper. Vi har precis kommit tillbaka från promenaden med Myra. Och på våra promenader, det här kanske inte ni vet, men alltid på våra promenader, det är då vi kommer på de bästa idéerna. Vi kommer underfund med oss själva. Vi liksom pratar. Och nu den senaste tiden så har ju vi verkligen känt oss, alltså vi har verkligen känt oss så stressade, helt onödan, helt okonnektade med oss själva. Vi har liksom klagat, därav klagarmbandet. Vi har inte känt någon tacksamhet. Vi har liksom bara kört vidare i livet och bara, ja men som ett tåg, bara krossat allting och skitit i hur vi har mått. Och nu har vi verkligen kommit underfund med att vi kan inte fortsätta så här längre. För att när vi mår dåligt, då speglas det av på vad vi gör. Och att vi ens får möjligheten att jobba med det vi gör och kunna filma våran vardag och lägga ut det så att ni kan få se det och att ha det som ett jobb, det är allt jag har kunnat drömma om. Och Jonas också. Så vi har verkligen pratat nu och sagt att vi måste ta tag i det här. Vi måste göra det vi båda mår bra av. Därav den här listan som vi gjorde i början av videon. Som för övrigt har inte gått så bra. Vi har gjort en dag på den. Nej, två dagar har jag gjort. Jonas gjort en. Samma med armbandet. Det är liksom bara halkar ur. Så vi måste liksom, vi måste komma tillbaka. Och jag vet inte riktigt hur. Men vi ska göra det i alla fall. Och målet är väl att försöka göra det i den här videon. Och försöka inse vad som är problemet. Och vi båda tycker att det är väldigt viktigt att vi visar de här sidorna. För att det är verkligen inte, alltså vi är också bara helt vanliga personer som stressar över pengar, som stressar över jobb, som stressar över allt liksom. Hälsa, alltså psyket och allt liksom. Eller psyket, ja men ni förstår vad jag menar. Alltså vi är bara helt vanliga människor och vi vill verkligen vara så transparenta som möjligt. Så att ni ska få hänga med på att det är inte bara guld och gröna skogar. Men vi är otroligt tacksamma och glada över att vi ens får vara här och göra det vi gör. Och det ska vi verkligen försöka ta vara på. Jag hade verkligen velat ha en currygryta, Jonas. Jaså du? Currytjejen? För nu har vi ätit tacos. Men det löser väl jag? Åh, gud vad bra. Men jag skulle verkligen behöva komma ut och springa först. Okej, men då får nog jag nog laga mat, eller? Ja, ska inte du testa en currygryta då? Jo, jag kan gärna göra det. Welcome home to Gordon Udman. Och medan Jonas ut och springer så ska den här damen då göra en currygryta. Jag är inte bestämt om vi ska göra den på tofu eller om vi ska göra den på kikärtor. Tofu. Jonas gillar inte tofu, men du gillar inte kikärtor heller bland annat. Nej. Så det spelar ingen roll. Jag ska kika vad vi har. Thank you.
mår man ju såklart så jävla bra. Är det det? Ja. Åh, vad härligt. Alltså det är helt otroligt vad bra man mår att bara röra lite på kroppen ibland. Vad skönt. Nu var det länge sedan. Men det var absolut inte sista gången. Nu ska jag springa varje dag i 8 år. Mitt nya mål. Nej, nu ska jag äta mat. Sen ska jag surfa med Joel Magnusson. Han är cool skidåkare. Men jag är cool surfare. Så jag kommer vinna idag. Det ska bli kul ändå att nu är jag den personen som ska få sitta och bli serverad här. Mm, här har vi. Ja. Bon appetit. Mm. Mm, macka. Vad fint. Då är din prestation. Oj, bon appetit, här har macka. Vi då. Oh, jävlar, kolla hunden. Kolla hunden. Oh my god. Här har vi då en tikka masala med tofu och en brödbit. Ingen ris, för vi hade ingen ris. Jag är inte jättestort fan av tofu, men vi får ju se om Julia har gjort ett mirakel här. Det tror jag inte. Är det då? Mm. Nu blir det redan, nu kör vi. Mm, det var gott. Va? Mm. Svingott, vad duktig du är. Tack! Jätteduktig. Jag är så imponerad. Tack. Vet ni vad jag hade tänkt att göra nu? Nu hade jag tänkt att ha lite alone time. Så kan man inte säga. Jonas drar och surfar nu. Jag är mätt och blåten. Han drar och surfar och jag ska ta bussen för en mission. Alltså det här är det bästa jag vet. Att ta bussen helt själv och typ fylla på vatten eller handla. Alltså det är det bästa jag vet. Jag tycker det är så skönt att bara cruisa runt. Lyssna på musik. Det är gött. Jag älskar att köra den här bussen. Det är så härligt att köra. Så nu ska jag åka och fylla på vatten. Köpa toapapper. Ja, så det är det jag tänkte göra. Eu já cansei de te chamar pra tu sair de casa, mas você só continua com essa enrolação. Já cansei de te chamar pra tu sair de casa, você só continua com essa enrolação. Eu já limpei e arrumei o que você pediu, enquanto você tinha outra coisa que arrumar. E mesmo assim te esperando você não saiu, falou que falta eu botar água pra esquentar. Eu já cansei de te chamar pra tu sair de casa. Jag blir lika glad varje gång jag ska tömma den här toan. För det är så himla lätt. Man bara tömmer kisset, tar ut nummer 2, slänger det. Alltså det är så hygieniskt, eller det känns så hygieniskt jämfört med den portapottin som jag hade tidigare. Det är fortfarande verkligen en rekommendation om ni är ute och letar efter en toalett. Det är från Trilino. Den är storlek L, den som vi har. Och är ni sugna så kan vi lägga en länk i beskrivningen. Och när ni beställer via den länken så får ni med ett accessory kit när ni gör er beställning. Så har ni funderingar på att skaffa en toalett så kika in Trilino. Mas você só continua com essa enrolação. Eu já limpei e arrumei o que você pediu, enquanto você tinha o almoço para cozinhar. E mesmo assim depois de tudo você não saiu. Eita, que agora vai preparar o jantar. Som ni ser har hunden blivit bäckmörkt. Och det är för att när jag kom tillbaka efter att jag hade fyllt på och handlat och sånt, så åkte jag tillbaka till parkeringen, parkerade. Han lägger mig i sängen i typ en halvtimme och bara softa lite. Och sen kom Jonas och sen drog vi raka vägen ut på en lång promenad som inte var planerad. Den var lite längre än vad vi tänkte. Ja, så som sagt, klockan börjar bli mycket och vi tänkte lägga oss i sängen och kolla på en serie och bara säga godnatt, tror jag. Så det blir allt för den här videon. Tack så jättemycket för att ni har kollat hela vägen hit till slutet. Och ni ska veta det att vi läser varenda kommentar som vi får. Och vi blir så glada över att ni kommenterar och säger så fina saker till oss hela tiden. Vi har inte allt möjlighet att svara, men ni ska veta att vi läser varenda en av era kommentarer. Och vi uppskattar det verkligen jättemycket att ni kommenterar. Och glöm heller inte att tryck gärna på gilla på den här videon. Och prenumerera jättegärna på kanalen. Då hade vi blivit superglada. Så ses vi igen i nästa video. Ha det fint. Hej då.